Lektion 1. Att förändra städer. Det är intressant hur vissa städer som en gång var livliga av aktivitet nu har blivit mindre betydelsefulla med tiden. Ja, det är fascinerande att tänka på hur betydelsen av vissa platser kan förändras på grund av olika faktorer. Exakt. Ekonomiska förändringar, befolkningsförändringar och tekniska framsteg spelar alla en roll i detta. Rätt. Städer som blomstrade på industrier kan minska när dessa industrier flyttar någon annanstans eller blir föråldrade. Jag undrar hur samhällena i dessa områden anpassar sig till dessa förändringar, särskilt när deras försörjning påverkas. Det är definitivt en utmaning, men vissa städer lyckas återuppfinna sig själva genom att fokusera på turism eller nya industrier. Ja, och att motståndskraft kan leda till vitalisering, vilket ger nytt liv till områden som verkade glömda. Absolut. Det är inspirerande att se hur människor kan mötas för att skapa en ny identitet för sin stad. Jag tycker att det lyfter fram vikten av flexibilitet och kreativitet i stadsplanering och samhällsbyggande. Lektion 2. Nya vänner. Jag har nyligen flyttat in i ett trevligt nytt hem, och jag börjar träffa mina nya vänner i grannskapet. Det är underbart. Att få nya vänner kan verkligen hjälpa dig att känna dig fast på en ny plats. Absolut. Det är trevligt att ha människor att få kontakt med, speciellt när du är i en främmande omgivning. Ja, och att ha en stödjande gemenskap kan göra stor skillnad under övergången. Jag håller med. På tal om nya vänner, jag har en guldfisk, och jag tror inte heller att guldfiskar kan le, men det ser ut som att min har ett lyckligt uppträdande. Det är gulligt. Det är lustigt hur husdjur kan ge glädje och sällskap i våra liv, även om de inte kan uttrycka det som vi gör. Exakt. Att se den simma runt ger en känsla av lugn och lycka till min dag. Husdjur har verkligen ett sätt att lysa upp vårt humör, eller hur? Det gör det. Jag tror att ha en liten varelse att ta hand om ger en fin touch till att bosätta sig. Lektion 3. Att övervinna nervositet. Om du känner dig nervös inför något, kom ihåg att vi är här för att hjälpa dig igenom det. Tack. Det är tröstande att veta att jag har stöd, speciellt när jag står inför något nytt. Exakt. Vi känner alla nervösa ibland, och det är helt normalt. Ja, men att veta att jag kan lita på vänner gör det lättare att hantera dessa känslor. Helt klart. Vad kan jag göra för dig för att lindra dina nerver? Jag tror att det hjälper att bara prata om det, och det kanske vore trevligt med lite uppmuntran. Absolut. Du har det här. Ta bara ett steg i taget och kom ihåg att det är okej att känna sig osäker. Tack. Jag uppskattar ditt stöd. Det betyder verkligen mycket. När som helst. Vi kan tackla det här tillsammans, och jag vet att du kommer att komma starkare ut på andra sidan. Lektion 4. Affärer i Angola. Jag såg att göra affärer i Angola är en desperat långsam process, som kan vara ganska utmanande. Ja, det är sant. Byråkratin kan göra det svårt för företagare att få saker gjorda effektivt. Exakt. Det verkar som att navigeringsregler kan vara ett betydande hinder för många företag där.
Och det är olyckligt eftersom Angola har så mycket potential med sina naturresurser och pulserande kultur. Ja, men utan en strömlinjeformad process kan det avskräcka investeringar och tillväxtmöjligheter. Jag håller med. Ett centralt fokus på att förbättra infrastruktur och kommunikation kan verkligen hjälpa företag att blomstra. Helt klart. Allt handlar om att skapa en miljö som främjar entreprenörskap och innovation. Definitivt. Med rätt stöd kunde Angola se en ökning av affärsverksamheten som gynnar alla. Jag hoppas att framtida reformer kan ha en positiv inverkan och uppmuntra tillväxt i regionen. Lektion 5. Tävling i idrott. Däremot kommer det utan tvekan att bli stark konkurrens från länder som traditionellt har haft mycket starka lag inom idrotten. Ja, det är sant. Det kommer att bli utmanande för nya utmanare att bryta igenom etablerade kraftpaket. Exakt. Den erfarenhet och träning som kommer med en stark idrottstradition kan vara svår att konkurrera mot. Och dessa länder har ofta robusta stödsystem för sina idrottare, vilket kan ge dem en fördel. Ja, men det är också spännande att se nya team resa sig och utmana status quo. Definitivt. Det lägger till ett element av oförutsägbarhet till tävlingar, vilket gör det mer spännande att titta på. Jag håller med. Varje turnering kan potentiellt visa upp ett nytt lag som överraskar alla. Ja, och det är det som gör sport så fängslande. Möjligheten till en underdog-historia finns alltid. Det håller tävlingsandan vid liv och uppmuntrar idrottare att sträva efter storhet, oavsett deras bakgrund. Lektion 6. Utomhusplaner. Låter bra för mig. Ska vi ta med något som snacks eller vatten till vår utflykt? Ja, att packa lite snacks är alltid en bra idé. Det håller vår energi uppe medan vi är ute och utforskar. Jag håller med. Dessutom kan några förfriskningar göra upplevelsen ännu roligare. Exakt. Jag älskar att ha en liten picknick medan jag njuter av landskapet. Jag också. Det är ett perfekt sätt att koppla av och uppskatta naturen. Ja, och att dela mat ger alltid en känsla av kamratskap under utflykter. Exakt. Vilka mellanmål tycker du att vi ska förbereda? Kanske lite frukt, nötter och smörgåsar skulle vara en bra blandning. Det låter läckert. Jag kommer att se till att ta med mycket vatten för att hålla mig hydrerad också. Lektion 7. Hälsosamma val. Din gymrutin låter imponerande. Ja, jag försöker äta hälsosamt för att stödja mina träningsmål. Det är jättebra. Näring är en så viktig del av att upprätthålla en hälsosam livsstil. Absolut. Jag tror att det vi äter avsevärt kan påverka vår prestation och energinivåer. Ja, och det är viktigt att hitta en balans mellan att njuta av mat och att göra näringsrika val. Exakt. Jag har försökt att införliva mer fullmat och grönsaker i mina måltider. Det är ett smart drag. Hela livsmedel ger viktiga näringsämnen som våra kroppar behöver. Ja, och de smakar ofta så mycket bättre än bearbetade alternativ. Jag håller helt med.
Att laga mat med färska råvaror kan vara så givande. Det är det verkligen. Jag tror att måltidsförberedelser hjälper mig att hålla koll på mina matvanor. Lektion 8. Prisvärd pasta. Pasta. Det låter perfekt. Är det dyrt att göra? Nej, det är ganska prisvärt. Speciellt när du använder enkla ingredienser. Det är fantastiskt att höra. Jag älskar rätter som är både läckra och budgetvänliga. Exakt. Du kan skapa en fantastisk måltid utan att bryta banken. Jag håller med. Dessutom är pasta så mångsidig. Du kan klä upp den med olika såser och pålägg. Ja, och det är lätt att förbereda, vilket gör det till ett bra alternativ för många. Jag älskar hur du kan anpassa den för att passa alla smaker eller kostpreferenser. Absolut. Oavsett om du föredrar en klassisk marinara eller något mer äventyrligt, passar pasta. Jag tycker absolut att vi ska planera en pastakväll snart. Det låter som väldigt roligt. Lektion 9. Kreativa projekt. Att börja med en enkel tavelram kan vara en bra idé för ett kreativt projekt. Ja, det är ett bra förslag. Det möjliggör mycket personligt uttryck och kreativitet. Exakt. Du kan dekorera det på så många sätt, oavsett om det är med färg, tyg eller till och med naturliga element. Ja, och det är ett underbart sätt att visa upp dina favoritfoton eller konstverk. Jag älskar idén att göra det till en present också. Personliga ramar känns alltid speciella. Absolut. Det visar på omtänksamhet och ansträngning, vilket alltid uppskattas. Dessutom kan det vara en rolig aktivitet att göra med vänner eller familj. Ja. Att skapa tillsammans kan skapa bestående minnen samtidigt som det är produktivt. Jag tror att det här kan vara ett perfekt helgprojekt. Vi borde definitivt prova. Lektion 10. Anpassa utbildning med mål. Vår utbildning bör vara i linje med våra långsiktiga mål för att säkerställa att vi är på rätt väg. Absolut. Det är viktigt att välja kurser och program som stödjer våra framtida ambitioner. Ja, och att ha en tydlig vision om vad vi vill uppnå kan styra våra beslut. Exakt. Det gör att studera mer meningsfullt när vi vet hur det passar in i våra övergripande planer. Jag håller med. Det är viktigt att hitta möjligheter som hjälper oss att växa och utveckla nödvändiga färdigheter. Ja, och kontakt med mentorer kan också ge värdefulla insikter om våra valda områden. Det är en bra poäng. Nätverk kan öppna dörrar och leda till nya möjligheter. Absolut. Det handlar om att vara proaktiv och ta ansvar för vår utbildningsresa. Jag tror att med rätt tankesätt och resurser kan vi skapa en framgångsrik framtid för oss själva. Lektion 11. Snöfall runt om i världen. Det är fascinerande hur människor i många delar av världen aldrig ser någon snö alls. Absolut. Det är svårt att föreställa sig en vinter utan den vita filten som täcker marken. Ja, och snö faller bara när det finns tillräckligt med fukt i atmosfären. Det är sant. Förutsättningarna måste vara lagom för att snö ska bildas, vilket inte är fallet överallt.
Exakt. Vissa regioner har klimat som helt enkelt inte tillåter snöfall, som öknar och tropiska områden. Ja, och det är intressant att tänka på hur vädermönster varierar så dramatiskt runt om i världen. Det är det verkligen. Jag undrar hur människor i de varmare klimaten upplever vinterfirande utan snö. Det är en bra poäng. De kan ha olika traditioner som speglar deras miljö istället. Ja, och det kan vara en påminnelse om hur mångfaldig vår värld är när det gäller klimat och kultur. Lektion 12. Miniäventyr. Att cykla i staden är som ett miniäventyr varje gång du hoppar på. Jag håller helt med. Varje åktur erbjuder något nytt att upptäcka, oavsett om det är en gömd park eller ett nytt café. Exakt. Det håller saker spännande och du vet aldrig vad du kan stöta på. Ja, och friheten att cykla gör att du kan utforska områden som du kan missa i en bil. Det är sant. Dessutom är det ett bra sätt att hålla sig aktiv medan du njuter av utomhus. Absolut. Jag älskar känslan av vinden i håret när jag rider. Det är en så uppfriskande upplevelse. Har du en favoritrutt du gillar att ta? Ja, det finns en härlig stig längs floden som är perfekt för cykling och har vacker utsikt. Det låter underbart. Jag tror att jag måste följa med dig på den resan någon gång. Lektion 13. Musikalisk familj. Musik är en så viktig del av mitt liv. Min familj är väldigt musikalisk. Det är fantastiskt. Att ha en musikalisk familj kan skapa en så rik kulturell upplevelse. Ja, min pappa spelar gitarr och han lär mig ofta några av sina favoritlåtar. Det är underbart. Att lära sig musik av en familjemedlem kan vara en sådan sammanhållande upplevelse. Absolut. Det skapar en speciell koppling och låter oss dela ögonblick genom musik. Ja, och det är bra att du har någon som inspirerar dig och vägleder din musikaliska resa. Jag tror att det hjälper till att hålla familjetraditionen vid liv, och vi har ofta jamsessioner tillsammans. Det låter så kul. Det måste vara ett bra sätt att varva ner och njuta av varandras sällskap. Definitivt. Musik har ett unikt sätt att föra människor samman, eller hur? Lektion 14. Datainsamling. Jag ska samla in nödvändig information för vår diskussion så att vi kan fatta välgrundade beslut. Stor. Att ha solid information hjälper oss att förstå situationen bättre. Ja, och det kommer också att ge en tydligare bild när vi presenterar våra idéer för teamet. Exakt. Jag tror att det är avgörande att basera våra diskussioner på fakta snarare än på antaganden. Jag håller helt med. Datadrivna beslut tenderar att vara mer effektiva för att uppnå önskade resultat. Ja, och jag uppskattar ditt engagemang för grundlig forskning. Det gör verkligen skillnad. Tack. Jag tror att förberedelser är nyckeln, särskilt när man diskuterar viktiga ämnen. Absolut. Låt oss samlas igen imorgon för att granska resultaten och brainstorma våra nästa steg. Låter som en plan. Jag ser fram emot vår diskussion och ser vilka insikter vi avslöjar. Lektion 15. Tröst i vården.
Det kan vara lite skrämmande att besöka läkaren, men att veta att läkarna och sjuksköterskorna är väldigt trevliga hjälper. Ja, det är viktigt att känna sig bekväm och stöttad i dessa situationer. Absolut. Deras jobb är att göra dig bättre, och de bryr sig verkligen om ditt välbefinnande. Exakt. Jag tror att ett medkännande vårdteam kan göra stor skillnad under ett besök. Ja, och det är betryggande att veta att de är utbildade för att hantera våra problem med professionalism. Definitivt. Det är en påminnelse om att vi inte är ensamma om dessa upplevelser. De är där för att hjälpa oss. Jag håller med. Att ha en positiv attityd från vårdgivare kan lindra mycket oro. Ja, och det uppmuntrar patienter att kommunicera öppet om sina bekymmer. Jag tror att transparens är avgörande för att bygga förtroende i relationen mellan patient och leverantör. Lektion 16. Banbrytande brandmän. Hon är en av de första kvinnliga brandmännen i sitt område, och det är otroligt inspirerande. Ja, det är fantastiskt att se kvinnor bryta barriärer i traditionellt mansdominerade områden. Absolut. Jennifer arbetar hårt varje dag och bevisar att engagemang och mor inte känner något kön. Ja, och det är viktigt för unga tjejer att se förebilder som henne inom olika yrken. Exakt. Det visar att de kan göra vilken karriär de brinner för, oavsett stereotyper. Jag håller med. Hennes engagemang för sitt jobb och gemenskap är verkligen lovvärt. Ja, och jag tror att det uppmuntrar andra att utmana normer och sträva efter sina drömmar. Definitivt. Det är spännande att se hur mångfald i arbetskraften kan leda till positiv förändring. Jag hoppas att fler kvinnor känner sig bemyndigade om att ansluta sig till henne och göra karriärer inom brandbekämpning och andra områden. Lektion 17. Löpningsrutin. Jag älskar också att springa. Det är ett så bra sätt att hålla sig i form och rensa tankarna. Ja, men mina gamla skor gör inte susen längre. Jag tycker att det är dags för ett nytt par. Det är viktigt. Att ha rätt skor kan verkligen påverka din löpupplevelse. Absolut. Jag har märkt att mina fötter börjar göra ont efter längre löpturer, vilket är ett tecken på att jag behöver nya skor. Ja, och ett bra par kan förbättra din prestation och hjälpa till att förebygga skador. Exakt. Jag har undersökt några bra alternativ som ger stöd och komfort. Det är smart. Det är värt att investera i kvalitetsskor för att förbättra din löprutin. Ja, och jag är glad att testa några nya spår när jag har rätt utrustning. Jag kan inte vänta med att få följa med dig. Att springa på nya platser är alltid ett äventyr. Lektion 18. Reseplanering. Ja, jag gjorde en bokning på ett härligt Bottiche-hotell för vår resa, och jag tror att vi kommer att njuta av det. Det låter underbart. Bottiche Hotel har ofta så unik charm och karaktär. Exakt. Jag älskar hur de ofta ger en mer personlig upplevelse jämfört med större kedjor. Ja, och uppmärksamhet på detaljer kan verkligen göra en vistelse minnesvärd. Absolut. Jag ser fram emot att utforska området runt hotellet också. Jag också.
Det är alltid trevligt att upptäcka gömda pärlor i en ny stad. Ja, och jag tror att vi kommer att ha chansen att prova lite lokal mat medan vi är där. Definitivt. Mat är en så viktig del av resor, och jag kan inte vänta med att unna mig. Det kommer att bli en fantastisk resa. Jag är verkligen exalterad över våra planer. Lektion 19. Smakrik tagin. Hur var smakerna i thajinen du hade? Jag har hört att den har en perfekt blandning av kryddor. Det var otroligt. Thainen hade en perfekt blandning av aromatiska kryddor som gjorde varje tugga förtjusande. Det låter fantastiskt. Jag älskar hur marockanska rätter ofta kombinerar söta och salta inslag. Ja, och det möra köttet tillagat med grönsaker skapade en tröstande, rik smak. Jag kan bara föreställa mig hur kryddorna smälter samman under den långsamma tillagningsprocessen. Exakt. Det förhöjer verkligen rätten, vilket gör att den smakar ännu bättre med tiden. Jag tror att jag måste testa att göra tagine hemma. Det låter som ett kul kulinariskt äventyr. Definitivt. När du väl har samlat de rätta ingredienserna är det ganska givande att laga mat. Jag är glad att experimentera med olika recept och hitta det jag älskar mest. Lektion 20. Varva ner tillsammans. Att varva ner efter en hektisk vecka låter perfekt. Har vi några budgetbegränsningar för denna resa? Det är en bra fråga. Jag tycker att vi bör planera noggrant för att säkerställa att vi håller oss inom våra gränser. Ja, och det hjälper oss att njuta av vår tid utan att oroa oss för överutgifter. Exakt. Genom att sätta en budget kan vi prioritera vad som är viktigast för vår resa. Jag håller med. Vi kan avsätta medel till aktiviteter, måltider och eventuella speciella upplevelser vi vill ha. Ja. Det handlar om att hitta en balans mellan att trivas och ta ansvar. Jag tror att vi kan ha en fantastisk tid samtidigt som vi tänker på vår budget. Absolut. Planering framåt kommer att göra vår resa njutbar och stressfri. Jag ser fram emot vårt äventyr, speciellt med all den genomtänkta planering vi gör. Lektion 21. Favoritgenre. Det är jättebra. Har du några favoritgenrer när det kommer till böcker? Jag är verkligen för mysteriermaner. Det är något med att lösa pussel som håller mig fast. Mysteriermaner är fantastiska. Spänningen och vändningarna kan vara så spännande, eller hur? Absolut. Jag älskar sättet de utmanar mig att tänka framåt och sätta ihop ledtrådar. Ja, och tillfredsställelsen av att ta reda på mysteriet innan den stora avslöjandet är oslagbar. Exakt. Har du en favoritbok eller författare? Jag gillar verkligen Agatha Christie. Hennes intriger är så invecklade och välarbetade. Hon är en klassiker. Hennes karaktärer är alltid så välutvecklade, vilket ger djup till berättelsen. Jag håller med. Det är intressant hur hennes berättelser ofta speglar hennes tids sociala frågor också. Lektion 22. Remote Island. Jag läste nyligen om en mycket liten ö som låg över 4000 kilometer från Nya Guinea. Det är fascinerande. Jag kan bara föreställa mig hur isolerat det måste vara
givet ett sådant avstånd. Ja, det är anmärkningsvärt att tänka på den unika kultur och livsstil som invånarna kan ha. Absolut. Isolering kan leda till mycket distinkta traditioner och sätt att leva. Jag undrar hur de förvaltar resurser och handlar med fastlandet, om ens överhuvudtaget. Bra poäng. Det måste vara ganska utmanande att upprätthålla en hållbar livsstil på en så avlägsen ö. Ja, och jag skulle älska att veta hur de anpassar sig till sin miljö och vilka innovationer de skapar. Definitivt. Sådana öar har ofta fascinerande historier att berätta om motståndskraft och uppfinningsrikedom. Jag tror att utforska sådana platser kan ge otroliga insikter om mänsklig anpassning och överlevnad. Lektion 23. Teknikutveckling. Så, vad kommer härnäst inom tekniken? Jag håller med om att det fortsätter att utvecklas i en anmärkningsvärd takt. Ja, det är otroligt hur snabbt framsteg görs, som ofta förändrar våra dagliga liv på oväntade sätt. Exakt. Tänk bara på hur smartphones har förändrat kommunikation och tillgång till information. Absolut. De har gjort allt mer bekvämt, men de väcker också frågor om integritet och säkerhet. Ja, Och med varje nytt framsteg måste vi navigera efter konsekvenserna som kommer med det. det är en balansgång, eller hur? Omfamna innovation samtidigt som du är medveten om dess effekter på samhället. Definitivt. Jag undrar vad nästa stora genombrott kommer att bli och hur det kommer att forma vår framtid. Det är spännande att tänka på, och det är viktigt att hålla sig informerad och anpassningsbar när ny teknik dyker upp. Ja, att vara proaktiv kan hjälpa oss att få ut det mesta av dessa förändringar och samtidigt mildra potentiella nackdelar. Lektion 24. Hemlagad middag. En härlig kväll låter perfekt. Jag kan inte vänta med att njuta av hemlagad mat tillsammans. Håller med. Låt oss göra den till den bästa hemlagade middagen vi kan, fylld med våra favoriträtter. Ja, och att laga mat tillsammans kan vara så roligt. Det är ett bra sätt att knyta an till och dela idéer. Absolut. Dessutom är det givande att skapa något gott från grunden. Vad har du i åtanke för menyn? Jag tror att en pastarätt kan vara en hit. Det låter härligt. Vi skulle kunna para ihop det med en fräsch sallad och lite hembakat bröd. Perfekt. Jag älskar tanken på att göra allt från grunden. Det är en personlig touch. Ja, och vi kan experimentera med smaker för att göra måltiden ännu mer speciell. Jag ser fram emot det. Det kommer att bli en minnesvärd kväll fylld med god mat och trevligt sällskap. Lektion 25. Positiv onlinemiljö. Det är ett bra tillvägagångssätt. Att skapa en positiv onlinemiljö är så viktigt för alla. Absolut. Det hjälper till att främja sunda interaktioner och uppmuntrar människor att uttrycka sig fritt. Ja, och när människor känner sig säkra på nätet är de mer benägna att delta i diskussioner och dela sina idéer. Exakt. Det är viktigt att främja vänlighet och respekt i onlinegemenskaper. Jag håller med. Att implementera riktlinjer och moderering kan verkligen hjälpa till att upprätthålla den positiva atmosfären.
Definitivt. Det handlar om att bygga en stödjande gemenskap där alla känner sig värdefulla. Ja, och små handlingar, som att ge andra komplimanger eller ge konstruktiv feedback, kan räcka långt. Absolut. Den sätter en ton som uppmuntrar andra att följa efter, vilket skapar en krusningseffekt. Jag tror att vi alla kan bidra till att göra onlineutrymmet bättre, och det börjar med oss. Lektion 26. Värdera kreativitet. När det kommer till konst är hjärta och själ värda så mycket. Du måste bestämma vad du tycker att en författare är värd. Det är en djup tanke. Det speglar verkligen hur vi uppfattar värdet av kreativitet och ansträngning i vårt arbete. Exakt. Varje konstnär kommer med sitt unika perspektiv, och det har ett egenvärde. Ja, och det är viktigt att inse att kreativitet ofta innebär sårbarhet och känslomässiga investeringar. Absolut. Värdet vi sätter på en kreatörs arbete kan påverka deras självförtroende och vilja dela. Jag håller med. Att stödja artister genom att erkänna deras värde kan främja en blomstrande kreativ gemenskap. Ja, och det uppmuntrar fler människor att uttrycka sig och fullfölja sina passioner. Exakt. Det handlar om att värdera de olika bidrag som kreativitet tillför våra liv. Jag tror att ett erkännande av det värdet kan inspirera framtida generationer av konstnärer att fortsätta skapa. Lektion 27. Lär dig av erfarenheter. Bra saker kan komma från allt som händer, även från motgångar. Förra året bröt jag min fotled när jag gick på en isig trottoar. Nej då. Det låter smärtsamt och frustrerande. Hur klarade du det? Till en början var jag verkligen avskräckt, men jag försökte fokusera på vad jag kunde lära mig av erfarenheten. Det är ett bra tankesätt. Det är fantastiskt hur utmaningar kan lära oss motståndskraft och anpassningsförmåga. Exakt. Jag lärde mig att uppskatta de små sakerna, som att kunna gå utan smärta. Ja, och det måste ha gett dig ett nytt perspektiv på hälsa och rörlighet. Definitivt. Det påminde mig om att vara tacksam för min kropp och att ta hand om den. Jag tror att det är en värdefull lärdom för oss alla. Hur mår du nu? Mycket bättre, tack. Jag har varit mer försiktig under vintern sedan dess. Lektion 28. Klassiska smaker. Om vi funderar på efterrätter, varför inte prova något klassiskt? Vad sägs om vanilj? Det låter enkelt, men alltid en publikbehaglig. Vanilj har en så rik och tröstande smak. Exakt. Den är mångsidig och kan kombineras med så många olika ingredienser. Ja, och det kan vara den perfekta basen för mer utarbetade desserter också. Jag älskar hur vanilj kan lyfta en maträtt, oavsett om det är glass, tårta eller till och med vaniljsås. Definitivt. Dessutom kan användning av högkvalitativt vaniljextrakt göra en enorm skillnad i smak. Jag håller med. Det är värt att investera i bra ingredienser för att verkligen förhöja smaken. Ja, och det gör hela upplevelsen av att göra och njuta av dessert ännu mer speciell. Jag är exalterad över att baka något gott. Klassiska smaker går aldrig ur moden. Lektion 29.
Förstå förväntningar. Att behålla ögonkontakt under samtal hjälper oss att förstå varandras förväntningar och känslor. Absolut. Det visar att du är engagerad och genuint intresserad av vad den andra personen säger. Ja, och det kan skapa en känsla av tillit och koppling mellan människor. Exakt. När du ser någon i ögonen gör det att interaktionen känns mer personlig. Jag håller med. Det är fascinerande hur kroppsspråk kan förmedla så mycket utan ord. Ja, och att vara medveten om dessa icke-verbala signaler kan förbättra vår kommunikationsförmåga avsevärt. Definitivt. Det handlar om att vara närvarande och uppmärksam på personen du pratar med. Jag tror att utövandet av detta kan leda till djupare och mer meningsfulla samtal. Absolut. Ju mer vi förstår varandra, desto bättre kan våra relationer bli. Lektion 30. Undervisning i målning. Ja, det är imponerande. Har du någonsin funderat på att lära ut måleri för andra? Tack. Jag har tänkt på det, men jag var inte säker på om jag skulle vara bra på det. Jag tror att du skulle vara fantastisk på det. Att dela med sig av din passion kan inspirera andra att utforska sin kreativitet. Det är en bra tanke. Jag antar att undervisning också kan fördjupa min egen förståelse för konsten. Exakt. När du undervisar lär du dig ofta ännu mer om ditt hantverk. Ja, och det kan vara tillfredsställande att se andra växa och utveckla sina färdigheter. Absolut. Dessutom är det ett bra sätt att bygga en gemenskap av likasinnade artister. Jag gillar den idén. Jag kanske ska börja med en liten workshop och se hur det går. Det låter som en perfekt plan. Jag tror att du skulle gilla det, och andra skulle dra nytta av din kunskap.